Omarsson bröstar med sig bollen. Omarsson söker läget här. Blir av med bollen till Michel. Hussein tar tillbaka den. Central forward, men håller till lite mer ute till vänster än Boja Turay. Bra framtryck här då när Michel kliver framåt och får med sig den frisparken. Taye Taib och sen målvakten där, Alireza Baghighi. Den iranske landslagsmålvakten som ju har varit bra sedan han kom tillbaka efter skadebekymmer i juni månad. Fox. Här kommer en möjlighet kanske för Michel som skjuter ett skott i ribban. Bollen går till Mohamed Boja Turay. Ser att Goitom sticker. Bollen går mot Goitom. Michel till Nyhana. Boja Turay plockar ner den bollen och skjuter! Och det är faktiskt nära 2-0 AFC. Hörnan slår den bak mot Razak som nyper till på halvvolley. Michel sen med det skottet. Och det ser ut som att Hägg Johansson ganska sent ser den bollen. Men en frispark för AFC. Här istället Halmstad i kontring genom Gudmundsson. Gudmundsson har utveter här inne. Men också flera AFC-spelare. Larsson. Och här inne sticker Wilson. En 11 spelare som är borta på annat och på ja, 9 spelare är det väl. Här kommer Rosenborg i mitten. Ändå starkt för ihop innan gruppspelet drog igång. Här kommer av sin bra kontringsmöjlighet. Matti Nilsen. AFC har gjort en bra match så här långt. Det här är en spelvändning som kan ge 2-0. Rustiskt, det var nästan 3 månader utan vinst för Syrianska. Det var ju då som de föll rejält i tabellen. Men sen mot slutet så har de fått ordning på grejerna. Michel siktar in sig, gör det väldigt bra. Söderström. Stoppas upp av Michel. För svenskan. Känslan är att inte få någon stopptid på den här första halvleken. Men det blir en bra boll mot Mattias Meten. Ska han sätta dit bollen nu då? Nej, det gör han inte. Persson rädda på nytt. I matchen. Slavan, vad kan han hitta på då från sin in i mittfältsposition? Amar vill ha bollen ute på vänsterkanten. Lyckas inte få dit den. Den här omställningsmöjlighet för Remalaget istället. Kommer en... med brytningen och den där öppnande passningen för George. Och med sig Jelan. Och sen när Michel bryter det där, då finns möjlighet för kontring syrianska. Finns det kraft kvar? Där passningen bort mot Farbel George. Stenbergen är i kapp, bryter också. Hörna igen. Det har varit ganska farligt på de där hörnerna tidigare. Och det är jättebra skott, men den är inte inne. Eller?
Det tyder på det på sättet som han haltade av, men nu joggar han in igen. Gabriel Suomi. Och Omeje får med sig den här bollen. Och det där är riktigt, riktigt nära. Ja, det är väldigt elegant gjort. Ja, Javo petar tillbaka den här till AFCs innehav, men bollen når inte fram till Omeje. Nosson. Gärna och ofta fyller på. Berghols, nu har Latef tagit en bra löpning. Michel som går ut, såg ut att tveka för en aning, men kommer ut med bollen. Väldigt bra gjort av spel. Här är nu Bisse som skjuter. Men bort känner från Danny Ervik. Och frispark sen för Alexander Michel. Den här säsongen då. Bonso, han kommer till någonting, ja då! Och sen returen, men inte sen heller. När Simon Nilsson får chansen. Ja, det är Bonso som har varit Elbys del som väntar hemma match mot Utsikten. Utsikten som ännu inte tagit en enda poäng på bortaplan på tre matcher. Så kanske, kanske. Kan bli någonting för Mjällby då, men Mjällby har ju å andra sidan förlorat. Långboll mot Michael Omo. Omkull. Offrar sig och lyckas ju också bolla bollen kvar i spel. Godos. Godos. Som senast. Den enda skillnaden är Carl Söderström som har kommit in i truppen. Och han hoppade in nu senast. Lich då. Spelar fel. Och kommer en snabb kontring. Thomas Boacce. Tappar bollen precis på straffområdes linjen. Också. Smiley med bollen. Nu på Jesper Svensson. Syrianska. Gör det bra. Eget straffområde. Reira på nytt. Inlägget är ganska bra, men Olof Mort tar undan. Och Oremo. Och Orlov. Jagar där, vidare på topp. Kendrick Raya Laxo. Men så blev det inte. Mikael Lerius friade. Från Michel på mitten. Som har med sig Osman Sau, som har med sig Dinko Felic. Här ute fanns också Robert Massi. Alex Michel fyller på han också. Michel. Och så Nick Demirtas undan av Chatto. Björk till Arkivo. Michel. Så trampar på med en liten lite klumpig tackling mot Mustafa El Kabir. Jag tar Massi mot bollen bra. Får inte skott. Makondele vänder för Häcken. Alldeles ensam. Chatto. Tappar bollen till Michel. Inte riktigt nöjd alltså med poängutdelningen. Så här långt för laget i Allsvenskan. Men dagens resultat kan komma att innebära ganska stora tabellförändringar. Skulle exempelvis Syrianska vinna här, ja, då tar man ett jättekliv i tabellen. Massi samtalade. Massi kliver av för att tejpa foten. Han är klar med det i alla fall. Kanske kommer, går till Michel. Här Massi. Som lägger in mot Felic som bröstar ner till båt.
Han var en bra chans. Felic till Båt. Båt till Michel som tar emot men får bollen lite långt ifrån sig. Dimitri Hadis. Han lyckades bryta. Radetic djupt ner i banan och hjälper till. Så slarvar han lite grann. Det var väl bara för att jag berömde honom. Vad kan det bli utav det? Ingenting, för Cederberg lägger undan. Lia. Chanko skarvar vidare till Michel. Det är en bra skarvning det. För här kommer Raja Laxo. Kan han komma till läge? Ja. Det är, han är ett felskär ifrån. Ja, det är faktiskt. Milosevic. Hans passning bryts. Det här kan bli kostsamt. Se så många syrianska spelare som rusar fram och attackerar här. Charbeltov. Det är Mirtas. Haris Skenderovic. Sadiku släpper bollen till Maj Malango. Det är ett bra läge igen för Maj Malango. Kan prova med skott. Kanske välja att spela bollen mot Sundin. Sundin skjuter och får en ny jättemöjlighet. Jag tror.